Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. Två. Carl Johan öppnar snabbast. Här kommer tre. Capital Vaisas. Galopp fyra. Chicken Quick längre ut i banan. Även sju. Furioso Volrab. Galopp ett. Conviction. 3. Capital Vaisas. Ny ledare där bakom. 2. Carl Johan. Utvändigt 7. Furioso Volrab. Där som fjärde. 9. Rosa Danica. 5. 8. Sefs Griff. 3. Capital Vaisas. Har travat 500. Gör det på 1.18. 3. Dinner 12. Goodes Polly. Då är det 8. Sefs Griff. Diskvalificerad nummer 1. Conviction. Trölls Andersen. 8. Sef Skrifs provar där i tredje. Försvar av 7. Furioso Volrab. Då galopperar 3. Capital Vaisas. 7. Furioso Volrab. Ny ledare. 8. Sef Skrif utvändigt. Paret bakom 2. Carl Johan. 9. Rosa Danica. Diskvalificerad nummer 10. Västerbo Pompier. Carl Oskar J. Andersson. Diskvalificerad nummer 3. Capital Wise Ass. Jörgen Westerholm. Kilometertiden 16,5. Men att som tre i andra spår. 6 Masai. 12 Goodes Polly. Finns där på innerspår. En bit ner till 11. Diskvalificerad nummer 4. Chicken Quick. Linda Sedström. Bit ner till 11. Cornerstone. 7. Furioso Volrab upp långsidan. 8. Sef Skrif utvändigt på innen 2. Carl Johan. 12. Goodes Polly. 9. Rosa Danica. 6. Masai där i andra spår. Kontakten bit ner även för 11. Cornerstone. Ledande 7. Furioso Volrab med 500 meter till mål in i svängen. Galopp 11. Cornerstone. 7 Furioso Volrab, 8 Sef Skrif utvändigt, 3 2 Carl Johan. Så är ställningarna här i utgången av svängen. Halv längd till godo för invändig 7 Furioso Volrab. 8 Sef Skrif utvändigt, några längder ner till 2 Carl Johan som är 3. 7 Furioso Volrab före 8 Sef Skrif. 7 Furioso Volrab håller några längder till 8 Sef Skrif. Melko och Katja tränar. 7 Furioso Volrab.
change, but every war ends the same. Can we just make love? Now what? Resultat lopp 6 V5 2. Här segrade nummer 7 Furioso Volrab och Jorma Kontio, 2 nummer 8 Sevs Griff och 3 nummer 2 Carl Johan. Ordningsföljden 7, 8 och 2. Katja Melko tränar. Jorma Kontio känner ju Furioso Volrab sen tidigare. Och när han håller sig på benen så är det väl bra chans till vinst. Stort, stort grattis Jorma till segern. Ja, tack. Många galopper i raden. Är det en svårkörd häst? Ja, inte svårt att köra. Han lite stängrätt och kommer sant eller hoppa. Jag har en jättefin häst nu och lära lite mer. Och jättefin start nu. Är det en bra starthäst vi pratar om? Jag tyckte det är jättefin och bra stam och jättetrevlig fin häst och annars. Och Katja Melkos hästar går bra du? Ja, formen är jättebra nu och stallet. Och nu har jag bara startat på. Filippa B.I. loppet före. Varvet från mål tappar travet. Vad hände? Ja, han kom en passgång och sådär. Lättare balans idag och förra gången och puts och mera vikt och fram och nu och så är det lättare och han kommer på skång och annars så jättefin och häst och synd att ha tappat travet. Grattis till dig Jorma. Okej, tack. Segrefflering får vi av Furioso Volrab och Jorma Kontio.